Hej och välkomna till Fornells RC. Idag kör vi en unbox på en förhoppningsvis väldigt rolig liten lagom båt från Joyceway. Och de här filmerna, vi kommer att testköra och fixa lite i samarbete med Rynos och Minicars. Och Nils ville öppna den blåa, va? Ja, mm. Ska vi... det är din favoritfärg. Får se hur den ser ut då. Ja, och det verkar som att det finns fyra färger. Blue, green, pink, white. Och det är ju väldigt kul om man är flera stycken så man har varsin färg och som man ser och kan tävla lite och ha lite kul. Nu förhoppningsvis är det ju ett par veckor kvar av sommaren och det fina vädret. Så då passar det ju kanon med en båt. Vi kommer prova de här i våran pool också, men jag tror att båtarna är lite för stora, men vi får se. Pappa, kan du hjälpa mig? Ja. Snyggt. Och de här båtarna är helt ready to run, alltså med båt, radio, batteri och rubb och stubb. Coolt. Nu är jag lite dåligt påläst här, men det här ska tydligen vara en kupp, eller vad man ska säga, som tävlas i. Kan du matcha den då? Men det räcker, det kan jag göra. Du kan ta upp den här så kan jag köra lite mer detaljerad unbox av den andra sen. Batteri. Där var batteriet. Tror du laddaren är där, va? Batteri. Och batteri till radion. Perfekt. Och sen är det bara folie. Ja. Racebird, Champions of the Water. Och jag är som sagt lite dåligt. Du kan ställa den på bordet. Lite dåligt påläst, men ser. Vad tycker du? Känns den bra, Nils? Ja. Ja, hur känns radion? Bra. Bra. Mm. Coolt. Men då gör pappa en lite mer detaljerad unbox också sen. Mm. Får vi se. Like and subscribe. Det funkade inte i våran pool. Även att den var lite hyfsad size. Men ja, du kan ju visa vad som händer här i poolen. Det går inte att svänga. Utan där tar det stopp. Så vi får åka ner till riktiga vattnet och testa den. Jag behöver inte göra så mycket mer detaljerad unbox, känner jag. Jag har läst på lite grann om vad det här Racebird och de här Electric Sea Racing och det här är. Och det visar sig vara, som jag fattar det som i verkligheten då, en helt världens första helt eldrivna racebåt. Och de ser ut så här då, fast mycket större då, såklart i verkligheten. Och de tävlar i det här. Det verkar vara ganska stor grej faktiskt. Och då har de då gjort, licensierat de här båtarna, Joyceway. Och de finns då som sagt i fyra olika färger. Radion som är med känns lite sådär halvplastig. Men helt okej för en RTR-radio i den här prisklassen tycker jag. Funktionerna finns där uppe för att ställa lite steering trim och lite sånt. Allting står i manualen också. Bra manual, detaljerad manual. Rätt viktigt känns det som att man ställer båten på det här stativet. Eftersom de här vingarna, nu kanske ni inte ser här, ska ju liksom lyfta båten och det får inte bli skadat. Det är med inte lipobatteri utan li-ion, li-ion, förlåt mig, som man kan ladda i de flesta bra lipoladdare, men det är även med en sån USB-laddare. Simpel historia, jag tror faktiskt det stod nästan att det skulle ta 4 timmar att få full laddning i den där, så att... Ja,
Ska man köra mycket så är det ju bra att skaffa sig en bra laddare, eller om man redan har en vanlig lipo-laddare så oftast kan de köra den Leon-programmet. Och det är 4,1 volt per cell fullladdat, om jag förstått det rätt. Jag tror att det är det, så det är lite svagare än lipo kan man säga då. Jag tror att det också är lite säkrare, om man får säga så. Sällan lipo händer någonting, men jag tror att det här ska vara lite säkrare. Det är med sådana, 4 stycken A-batterier till radion. Ja, men så, jag flikar in den här bara i Nilsson box här, och sen så ska vi provköra den givetvis också. Så, ursäkta, det har tagit lite tid. Ena båten fastnade i sjögräs, men den andra... Men det är inga problem att köra snabbt rakt fram, bara du inte svänger fullt, och det kan du nästan inte. Svårt att uppskatta hur fort det går, men alltså, jag tycker de går helt okej. Och som sagt, tanken är ju kanske inte bara att köra med de här, utan det är roligt just det här tävlingsmomentet som man kan få till när man har 2 båtar. Eller man kan köra själv också givetvis. Supersnabb, men den är väldigt cool, och det är lite häftigt där att den går upp. Ja, men tycker du det? Ja. Skulle ju vara kul att få loss den andra båten. Vi ska se om vi kan försöka lösa det på något sätt. Nu ska vi se. Fick jag hjälp av en kille att hämta in den andra. Då kör jag med en hand den röda båten. Kör runt bojarna då. Eller vi försöker i alla fall köra runt bojarna. Ups. Va? Är det en sten? Okej. Nu körde jag bort med den. Ja, min röda försvann i vassen. Men Nils kör lite till med sin blå här.
Rätt så svåra att svänga med faktiskt. Få till svängningen liksom. Men man ska nog köra i vatten där det inte är mycket alger och skräp. Och givetvis på en strand där man kan simma ut och hämta den såklart. Här är ju det som det. För att sammanfatta lite, Nils. Vad tycker du? Jätteroligt. Ja, jag tyckte också det var väldigt roligt. Annorlunda mot alla andra båtar jag kört. Just med svängningar. Ja. Ja, precis. Det här är ju någon speciell teknik tror jag. Att man ska liksom stanna av och inte gasa när man svänger. Jag vet inte riktigt. Men ja, sammanfattningsvis riktigt kul. Och när man är två så här så har man ju nästan alltid roligt med RC. Ha det gött. Ska du säga något, Nils? Ska pappa hämta den? Där borta är den. Och där är pappa. Like and subscribe.